snäll dom. Fabian, vad kommer att hända? Vi ska göra en grej. Vi ska klättra upp där. Och så ska vi göra så här. Tjuff! Och ska vi trilla ner här. Och inte träffa björn. Okej, men då lägger jag mig på plats här då. Ja, det är väl lika bra. Vi ska leka den här grejen. Fabian, på ungefär på en skala, hur högt upp är du just nu? Det beror på skalan. Om skalan är ungefär 6 meter så stämmer det ganska bra. Ja. Jag hänger med här då. Är du med? Ja, jag är med. Landa inte på mig. Jag ska prova. Då kör vi. Ja. Hej! Hej! Var kom du ifrån? Jag trillade uppifrån. Ska jag göra en liten dans nu då? Nu är jag med dina fötter också. Det här är patraskdansen.